Tack och tack. Hvordan det å være tilbake I London, sånn Göran? Jo, det är bra. Det var länge sedan nu. Ja? Ja. Men du har vært mye her. Den siste jobben du hadde, det var Filippinene. Ja, det var det. Det var seneste trenerjobben. Ja, det skulle jag nog kunna hoppa över också, tror jag. Men det tok jo slutt I februar. Ja, det tog slut I februari. Det var ett jobb på 3 månader. Hvis du skulle beskrive forskjellen på å jobbe med det brittiske landslaget eller engelske landslaget og Filippinene. Ja, det är dag och natt det. Hvordan da? Ja, I Filippinerna det var ingenting organiserat. Bussen fungerade inte och vi skulle träna på kvällen på stadion. Då var inte elräkningen betald. Så det var svart. Vi fick åka hem tillbaks. Jämför man det med England så var allt superorganiserat under 5,5 år var jag här som förbundskapten. Allting fungerar perfekt, jämt och ständigt. Kjente du at du angret da du satt her nede? Ja, Filippinerna skulle jag kunna ha hoppat över som jag sa. Det är ju inget fotbollsland heller. Så det var inte så det är väldigt trevligt. Du, her I England derimot så fulgte journalistene med på deg, og du ble jo en stor stjerne. Og det merker vi bare nå når du tilbake her I våre studioer, at britiske journalister samler seg rundt deg. Hvor høyt opp kom du I den britiske sosieteten? Hva vil du si var liksom toppen? Ja. Jo, man blir ju stor I det här jobbet, vilket man vill eller inte. Därför att fotboll är fotboll I England. Det är närmast inte religion kan man påstå. Va? Och det är ju väldigt viktigt och folk är engagerade. Och är det då landslaget så blir det ännu mer än I ett klubblag. Och ja, jag fick ju äran att träffa både premiärminister Blair och ett antal tillfällen och även lunch hos drottningen I Buckingham Palace. Det var fint. Hundarna sprang under bordet. De små hundarna? De små hundarna hon hade jag. Gav du dem noe? Nej. Jag tog det inte mata om det. Men du, hvordan vil du karakterisere stemningen rundt den lunchen? Var det lite märkligt därför att första delen av måltiden det var ju förrätt och huvudrätt och efterrätt och så pratar man bara med drottningen. Sen efter halva måltiden så pratar man bara med hennes man. Så hon var vän. Satt du mellom dem? Ja, ungefär. Men hon tittade åt ett håll halva lunchen och nästa halva så tittade hon åt andra hållet. Och då var det hans jobb att ta liksom. Ja, exakt. Men jag var förvarnad om det. Jag visste att det var så. Men du, en du hade med att göra var ju den stora russiska oligarken Roman Abramovich. Han ville köpa en fotbollsklubb. Så jag var där under semestern I en vecka ungefär. Och så han är alltså en väldigt rik russer som då bestämmer sig för att jag vill köpa ett fotbollslag. Då ringer jag Englands förbundskapten. Ja. Fordi han är säkert den bästa rådgivaren jag kan ha på det. Vi åkte I alla fall runt I Moskva och tittade på 3-4 klubbar. Så jag rådde honom att han skulle köpa Dynamo Moskva. Sen åker jag hem så kommer det ett nytt telefonsamtal från hans rådgivare, hans right hand man. Så nu har han ångrat sig. Han vill köpa Tottenham eller Chelsea. Så vilket tycker du? Sven, sa han. Sven. Han ska köpa, ja, så det beror på vad han vill göra. Ja, han vill vinna ligan. Ja, då ska han köpa Chelsea, så då behöver han bara byta halva laget. Köper han Tottenham för han byter allihop. Han köper Tottenham byter allihop. På den tiden. Det tog 2 dagar så köpte han Chelsea. På råd från dig? Ja. Ja, han säkert andra också. Men du, apropos, när du nämner Tottenham, Mourinho är ju blivit tränare nu för Tottenham. Ja. Hvor länge tror du han behåller den jobben? Går vi på statistik eller går vi på ja, fingertoppskänsla eller? Fingertoppskänslan till... Ja, Mourinho är ju en duktig tränare.
Definitivt är han det. Annars skulle han inte ha fått, haft det jobb han har haft. Va? Han har ju dessutom vunnit många titlar. Men på något sätt så efter ett par år, sen vet det tusan. Det vet jag inte. Når du ser andre trenere få nye jobber, kan du känna att du skulle önska det var dig? Ja, så är det ju. Vet du, man är ju... sitter och tittar på tv då, på matcher. Tänker man, men han som sitter på bänken där, fasen gör ju mycket bättre än vad han är. Tycker jag. Men det är ju väldigt subjektivt. Och det är ju lätt att vara, det var lätt att vara subjektivt blir det ju fort. Det är ju lätt att vara duktig tränare i tv-soffan. Det är lite skillnad när du sitter där du sitter på bänken. Men ja, jag är sugen på det än. Vi får se om det blir något nytt jobb eller inte. Hvordan var den tiden da du mistet jobben som trener for det engelske landslaget? Ja. Beskriv den tiden där. Ja, jag fick ju sparken på grund av någon historia med News of the World och Fake Shake och sådana saker. Så jag visste att efter VM 2006... Så hade smygfilmet dig och ja, du hade sagt något fel. Efter VM 2006 var det slut. Och det var det. Och då hade jag ett år fullt betalt och tyckte att man skulle kunna må väldigt bra och resa runt i världen och ha trevligt och må bra. Men det gjorde jag inte. Så jag klarade inte av det. Jag mådde helt enkelt väldigt dåligt. For runt i världen och kände mig inte hemma någonstans. Nej, det var jobbigt. Vad tror du det kommer av? Man har suttit på en bänk då i 30-40 år och man saknade det. Kroppen saknade, hjärnan saknade, allting. Du har varit i rampljuset under många, många år och hux flux och ingenting. Når du tar en jobb som trener for Filippinene, så kan man jo mistenke deg for å ville gjøre nesten hva som helst for å bare få trene. Ja, tar man Filippinerna så... Ja, men jag hade jobb som jag sa nej till både i arabvärlden och Afrika. Landslag, ganska bra. Så Filippinerna tänkte jag, ja varför inte? Jag har aldrig hört talas om fotboll och Filippinerna. Varför inte åka ner och försöka hjälpa till? Vad skulle du säga till idag? Drömma om idag? Ja. Vilket jobb jag skulle vilja ha? Ja, jag är ju Liverpool. Kom ihåg, detta är ju en jättebra möjlighet till som en jobbannons. Men det är ju två jobb som jag aldrig kommer att få. Det ena är Liverpool. Jag har alltid varit Liverpool-supporter i hela mitt liv. Och min pappas liv också. Eller Brasilien. Och det är ju två omöjliga jobb. Det får jag ju inte. Så Liverpool eller Brasilien? Ja. Det tror jag är bland de största jobb du kan ha. England givetvis, men det får jag ju inte tillbaks. Vad är det minsta du skulle ta då? Filippinerna. Alltså det var nedre gränsen. Dit ska jag inte åka tillbaka. Du, det er jo sånn, du er jo kommet opp i en alder hvor telefonen ikke ringer fullt så ofte. Da undrer jeg, blir du rastlös eller har du hittat ett lugn? Ja, idag har jag hittat ett lugn som jag inte hade då efter Englandjobbet. Så att jag mår bra idag. Väldigt bra mår jag. Men det är klart att jag skulle bra gärna vilja träna något lag igen, men vem vet. Nu är det på gång något lag från Mellanamerika, något från Asien och något från Sverige. Får vi se om det blir något. Som är på gång? Diskussioner. Men från diskussioner har du någon agent då som jobbar för dig? Ja, världen är full av fotbollsagenter. Jo, men det har jag. Min son bland annat är agent. Så att, Men du, din son, hans mamma, blev du skilt från i 95? Ja, det kanske var jag. Ja, det är länge sedan. Jag har bättre koll på det här än dig, Svennis. Det har du tydligen. Og da du mottok denne hedersprisen under fotballskadan nyligen, så takket du henne.
Ja, det gjorde jag. Med all rätt. Hon fick ju liksom flytta runt med mig. Och det var väl en av anledningarna till att det blev skilsmässa, tror jag. Att det blev flytt vartannat år, vart tredje år. Och hon var ju utbildad lärare och så vidare. Och det var inte lätt för henne att få jobb då. Va? Och sen i det här jobbet så är du borta lördag, söndag när barnen är lediga från skolan. Då är du aldrig hemma, för då är du på hotell och du spelar matcher och så vidare med laget. Så att, ja, de fick vara med mycket, men de fick stå ut med mycket också, tror jag. Vilken utgave av dig var det hon fick vara ihop med? Vad var skillnaden som din personlighet? Ja, vi var ju lyckligt gifta i många, många år. 2 barn som jag tycker är fina, och det är de. Så att vi hade det bra, men jag tror att hon tröttnade lite grann. Och du vet, tröttnar man då blir det inte bra hemma. Säkert mycket mitt fel, men så var det. Du har en flickvän nu också? Ja, Jannicet, ja. Du kan det mesta. Ja. Jag Men det är också bra, för hon bor på andra sidan jordklotet. Det tar 20 timmar att flyga dit ungefär. Är det lättare att leva med Svennis när man bor på andra sidan jordklotet? Det skulle jag tro att det är. Hur möttes du och Jannicet då? Ja du, jag var i Mexico City. Jag var här, käkade middag, och hon var sångerska och dansade. Så hon klev ut från där hon hade jobbat och jag var på väg hem. Så på gatan, så där. Wow, sa jag. Och jag kunde inte spanska, hon kunde inte engelska. Är det din pick-up line? Wow! Ja, ungefär. Det var vackert, tyckte jag. Och ni har varit ihop länge? Ja, sen jag var i Mexiko. Det är väl 10 år, tänker jag. Men på avstånd. På avstånd? men det är ju inte så att du inte har plats nog. Nej då, plats har jag hemma. Hur många kvadrat är det du har i herrgård i Värmland? Den är alldeles för stor. Det är väl 950 kvadratmeter hus. Och en park till det. Så du bor själv på 950 kvadratmeter? Ja, men det är väldigt ofta folk där, va. Familj och vänner och så vidare. Och Jannicet är det rätt ofta också. Vad kan du göra där då? Precis vad du vill kan du göra. Har du pool, inomhuspool, tennisbana, pingpong, biljard. Vad du vill. Det här hörs ut som Disneyland på ett sätt. Nej, det är ingen Disneyland. Det är en gammal Svennisland. Det är en gammal herrgård som har lite historiska anor. Selma Lagerlöf var där en gång i tiden och så vidare. Så att, nej, det är fint och jag trivs bra. Då du köpte 950 kvadratmeter herrgård till dig själv, var det ett genomtänkt köp eller var det? Nej, det var det inte. Jag hade vänner, jag var hemma på semester i Värmland och hade bjudit dem på en ångbåt där man kunde käka middag. Så jag hyrde hela båten och en massa vänner och vi var ute och körde på Fryken, sjön som går där. Då frågade jag kapten rätt som det var där att känner du till något sommarställe runt sjön här? För jag alltid velat köpa mig ett. Och så han, ja det finns ett. Om 5 minuter är vi där. Ska jag lägga till, sa han. Gör det, sa jag. Och det gjorde han. Klockan var 11 på natten. Det här är till salu, sa han. Och jag har aldrig sett det huset förr. Och jag tänkte, men det där du. Det var grejer. Så jag klev upp där och vi var några som följde med mig och knackade på 11-12 på natten. Och då ägarinnan så öppnade hon dörren och så sa hon, Svennis, vad gör du här mitt i natten? Jag var kanske inte helt nykter efter en lång middag. Och jag vill köpa huset av det, sa jag, för jag har hört att det är till salu. För det hade kapten berättat. Ja, Svennis, sa hon, tror att du kan vänta till imorgon bitti? Ja, sa det, kan jag göra. Så jag åkte dit dagen på. Och köpte det? Ja, kanske inte samma dag, men samma vecka i alla fall.
Då blir det så. Men det här är ju i närheten av din pappa. Han lever fortfarande. Han lever fortfarande, ja. Han är hur gammal? Ja, han är 90. Han blir 91 i februari. Han vill inte bo där. Och jag är borta då så blir han ensam där. Va? Så han bor i en lägenhet mitt i Torsby. Som han sköter själv och kör bil och kommer ner och kör gräsklippare och sådär. När ni ska ha kul ihop, vad gör ni då? Går och tittar på fotboll såklart. Till och med träningar i division 4 i Torsby går vi och tittar på. Skulle du kunna träna Torsby? Nej, Blir det för lite? det blir väl kanske ett snäpp. Under Filippinerna? Filippinerna är ju landslagsspelare i alla fall. Men nej, det vill jag inte göra. Det ska jag inte göra heller. Svennis, det är en stor glädje att ha dig med i programmet ikväll. Vi ska få in lite Stor ära att vara här. Tack till Sven-Göran Eriksson. Tack.